inte iväg och så. Ja. Om du håller så här, ska jag ta bort den orange här då? Men det är okej, nu håller jag ju i ringen här. Ja. Så att... Kan du inte, men nej. Va? Ta pennan och så gör du markering på både den och någonstans på plasten. Smart. Det var inte en dum idé. Tack Tim. Klappa mig själv på axeln bakom. Ja, gör det. En liten eller någon? Ja, det gick men... Jaha, du bryr dig inte. Och Micke? Nej. Så. Nej men. Nej. Nej. Hur ska det där ens funka? Den här är klämd över den här ringen. Det... Den är det? Ja, för att den här, kolla, den går inte ens. Nej, men då är det som jag sa, man får banka dit den. Au, de facto, ju do, de do. Ja, men du skulle ha hållit emot honom faktiskt. Haha! Okej, okay. Behöver lite justering, men det är... Vi missar nollan lite grann, men det är okej. Okay. Då vet du det. Ja, precis. Så länge vi vet det. Den här måste ju justeras in ändå, så det spelar ingen roll, men... Ja, jag är inte rädd att den ramlar lös i alla fall. Jag trodde det skulle bara... Hur fan ska den här sitta fast, liksom? Ja, men det löste sig själv, det. Det där är ju coolt. Alltså, är det bara det där och så stoppar ihop allting och stoppar tillbaka. Så. Ja, det här är ju hela anledningen till varför motorn är ur. Ja. För att få dit den här. Jävligt värt. Ja, jättevärt. Så! Nu har vi en trigger på en gammäcklig Audi. Då så. Nu ska du ta rondellen och kapa i block. Det är coolt. Nej, men det är ju det. Men det måste bli så för att giva. Men det måste bli så att vi kapar hål i blocket. Ja, men det känns lättare. Ja, faktiskt. Så den här han sitter åt det här hållet först och främst, förmodar jag. Nej, det kan han inte göra. Han måste sitta så här. Mätt. Hur är det här tänkt? Vänta, nu måste jag komma närmare på kameran. Det är ett styrstift här till att börja med. Mm. Och det sitter så här. Men hur i helvete? Jo, det där ser ju vettigt ut. Ta bort skruven först. Jag kan inte, den är typ låst. Ja, så. Jävlar vilken vinkel. Hur ska man skruva åt den här? Micke, den här skulle du nog ha dit innan. Men hur ska man byta då? Varför ens gör en löstag var i så fall? Det här är jävligt. Kan du inte? Eller annars blir... Jo fan, det går bara ut. Går bara här ut genom startmotorhålet. Nej men, här ja. Måste ju bli hyfsat. Ta pennan. Pennan. Ny kniv. Vet du vad han skröt förut idag? Jag vad fan skulle ha haft en vaskkniv? Ja, men det har jag! Det gick över nu det. Varsågod! Slipan, jag bjuder på en slipskiva åt. Vilken jävla vinkel är det? Ja, det nej, jag vill ha ut den så jag inte kapar av. Ja, nu sitter han. Ja, men låt han sitta. Så nu när vi har fått dit den här, det var ju faktiskt en ganska fiffig lösning där. Det är i princip en packbox som de har gjort plats för en triggering i, vilket är jäkligt smidigt faktiskt. Nackdelen är ju dock att kabeln sitter här inne. Och våran plan med att ta upp här, det funkar inte riktigt för svänghjulet. Well, det går ett svänghjul här och det är alldeles för obekvämt nära för att dra kabeln hela vägen dit upp. Faktum är att jag tror att vi ska slipa ur blocket lite grann. Precis här där kabeln är. Och sen kanske till och med borra ett litet hål eller någonting precis för att riktigt ta ut så att den kan ligga flush. För åker den upp, ja, 5 mm, då är det hejdå med den här triggern, det kan jag lova det. Men det blir inte nu. Jag vill bara mest få dit den här nu för att dels se hur det funkar och att det funkar. Men nu tror jag vi ska hänga upp den i stativ istället. Och sen börja kolla på spridare och grejer innan vi gör någonting annat. Mm.
spidals. Ja, här är spidan. Nu sitter han i de här hylsorna och sen skriver du ner hylsan i. Ja. Så nu när insuget av kan vi klart tydligt se vad vi måste göra här. Och först och främst, de här hylsorna här, som är gängade i toppen, som vanligtvis är till för att originalspridarna ska sitta i, så här. De måste vi byta ut och som tur är så gör, det finns ett par stycken som gör, inte så jättemånga, men som tur är så gör Cold Racing sån här. De är åtminstone återförsäljare utan någon typ. De ser ut så här, kom igen kamera. Så här ser de ut, vilket är, det är bara samma gäng på utsidan och sen en, är de, vad ska man säga, svarvade för en vanlig O-ring på insidan. Och om vi flyttar oss till motorn så kan vi, nu när insuget av, kan vi ju se bättre den här udda situationen de har gjort där med spridarna i toppen. Jag är typ 70% säker på att de designade den här motorn för att vara en diesel från början och sen bara ändrade de sig mitt i alltihopa. Det är därför D24 ser exakt likadan ut, för det var samma motor fast med en till cylinder. Men jag har lite provisoriskt gängat ner de här hylsorna, en längst fram och en längst bak. Och så har vi den här då. Kom igen. Här har vi en fuel rail för en T-ventilare, också från KL, tro't eller ej. Det finns ett par, som sagt, finns ett par andra som gör sådana här, men inte direkt vanligt. Och sen just nu sitter det bara ett par röda Saab i dem för att få rätt avstånd. Plopp. Då ska den sitta. Det ser ganska bra ut. Jag tror att kroppen på de här röda är, de är så tjock så de tar ju ventilkåpan. Så jag vet inte om de är riktigt i rätt läge eller om de tar i kåpan före. Men. Så det är ju själva railen. Och sen får vi hitta på något fäste till ventilkåpan eller något för att hålla fast den så den inte flyger ifrån. Men vi har problem innan det. Och det här var någonting som jag delvis förberedde över. Och det är att insuget svänger runt så mycket och går in över sig själv igen. Så att, som ni ser, så om vi låtsas att den ligger mot toppen så här. Och så ska fuel railen in emellan här också på något sätt. Vilket det är fysiskt omöjligt. Så det man brukar göra det är att slipa ner gasbjället, eller rullen rättare sagt, i underkant här så att den går fri. Och sen använder man armen till farthållaren som får sätta gasvajen istället. Så det var jag som sagt mer eller mindre förberedd på. Nu ser det däremot ut som att vi kan ha lite större problem. Och innan jag förhastar mig allt för mycket ska jag slipa bort det här och sen försöka bulta tillbaka insuget. Kan hända att det går ändå. Så nu när jag flärpen på gasrullen är borta, då finns det gott om plats emellan railen och rullen. Men precis som jag var rädd för så tar railen också i själva spjällhuset. Och det sätter ju mig i en lite awkward position här, för att de här spridarna, de vet vi, de är ju samma mått allihopa i princip. Så att så vidare inte jag kan gänga ner hylsan längre. Nu har jag bara dragit med liksom ett finger så det kan hända att det finns något gängvarv till. Men då är det ju fortfarande liksom, jag ska ju på med en slang här också liksom för insugslangen. Och som ni ser så är ju insuget typ, ja jag mätte, den är 3 mm från toppen. Det är klart det ska ju vara en packning här emellan, men packningen är inte 3 mm. Originalpackningen det vill säga. Jag vet dock att det görs extra tjocka värmeisolerande packningar till Audi-motorerna. Jag vet också att de är 6 mm tjock ungefär. Säg 5 då efter man har dragit ihop den. Så att om vi hade en 3 mm skripa nu och sen då har vi en 5 mm packning, ja, då har vi 2 mm över istället. Och då går ju allting att bulta dit, men det är fortfarande slang, liksom slangen är inte 2 mm tjock. Slangen är väl, ja, 5 mm tjock i alla fall. Så jag tror planen just nu är att vi köper en sån här värmeisolerande packning. För att varför inte, om den ger oss lite extra utrymme och jag måste köpa en ny packning hit ändå. Så att kan man kanske lika bra att ta en sån här. Och sen
skruvar vi fast de här hylsorna ordentligt i toppen så att de är där de ska vara, så långt ner de kan komma. Sen ska jag även försöka få tag i rätt spridare som jag vill använda så jag vet 100%. Som sagt, längden är ju standardlängden, men jag vet inte riktigt hur, ifall de här tar i. Det gick att trycka in dem en liten bit till, märkte jag, men jag vet fortfarande inte ifall de är så stor, så jag vet inte om de tar i någonting eller inte och sitter snett och grejer. Det är ju kritiskt när det är millimeter vi pratar om, så att så jag beställer väl lite grejer och sen då vi hittar på någonting annat att göra under tiden tills de har dykt upp. Så, medans vi väntar på grejer till motorn, tänkte jag att vi kunde passa på att försöka rensa upp motorutrymmet lite grann. Det finns en himla massa saker som inte behövs längre nu när vi ska köra max. Sen finns det en del saker som inte behövs överhuvudtaget. Och sen det som faktiskt ska vara kvar ska vi passa på att snygga till lite grann också. Så vi tänker inte göra allting just nu, men vi kan ju börja i alla fall med de största bitarna. Och först och främst har vi den gamla elhärvan till motorn. Den gamla motorhärvan, den behövs ingenting utav. Den kan vi dra ut och kasta i soporna. Så vi har ventiler och skit till avgasrening som inte behövs längre. Tändspolare som inte behövs längre. Jävligt gammaldags laddtrycksstyrning. Bara kasta bort. Sen då ser det också för jävligt ut, så att den här sidan kommer bli jävligt tom och ren sen. Den här sidan har ju fortfarande en massa skit vi inte kan ta bort, så att det får väl, vi får försöka göra så gott vi kan på den här hörnan. Om jag minns rätt, så den gamla kabelhärvan och ECU:n och allting, den sitter inte fast, den är bara uppstucken. Precis, jag kan dra ner den. Sen är det en sån här skit som bara är... Jag kommer ihåg det, jag ville inte kapa någonting i den här gamla härvan. Så att jag har typ flera meter kabel här inne som bara är upppulad bakom panelen. Ja, nu kommer jag inte kunna ha er med mig in här när jag rycker i allting. Men det är det jag tänker börja med i alla fall. Så nu har jag dragit ut allt här och som ni kan se... Då har vi en Mach 14 ECU, vilket är MC2-motorn. NASCOM-chip. Och sen är de inte mer avancerade än plus, minus. Och sen två kablar till som... Helt talat, har ingen aning om vad de går till. Kommer inte ihåg alls. Jag har säkert uppskrivit någonstans. Men just nu tänker jag bara klippa dem. Snygga till lite grann här. Vi tänker inte gå över bord med det här. Som sagt, meningen med det här är inte att göra om allting som jag har gjort en gång i tiden, utan det är bara för att funka och sen snygga till lite grann efter vägen. Som ni såg, jag klippte bort en del grejer också. En massa kablar som dels inte behövs längre. Typ givor och sånt som inte tänker användas. Och sen var det faktiskt en del saker som var... Jag måste ha glömt att klippa dem från förra gången jag gjorde det här, för de var helt onödiga redan då, så det blir kul att liksom få bort det och simplifiera lite grann. Så nu är motutrymme här mer eller mindre så bra jag tänker bli med det engagemang som vi tänker spendera på det. Det finns lite saker kvar som både kan ta bort och ändras lite grann, men sakerna motorn jag måste tillbaka innan jag riktigt vet vad jag ska göra med det. Som typ de här två givarna.
De är inte ens original till bilen, utan det var... Ja, det är en hel grej, vi kan ta det sen. Och sen är det kabeldragning och grejer som inte går att göra förrän bilen är här och sånt. Så att, men i stora hela, motutrymmen är redo.